Yes, ja, det var ju ett tag sedan vi sågs, ja. Så jag får börja med att gratulera till partiledarposten. Hur Tack. Känns den biten? Jo, men det är ju rätt in i elden har man kommit, och nu kämpar vi på här 3 veckor till för en liberal valseger och vi kan bilda en ny liberal borgerlig regering. Yes, och då har du, vilka frågor skulle du säga nu inför valet är era kärnfrågor? Ja, men Liberalerna har ju under lång tid lyft fram vikten av en skola för alla, att fler elever klarar skolan. Idag lämnar ju 16 000 elever nian utan tillräckliga kunskaper. Det är för många som tappar skolan, och vi vet ju att kommer man ut och klarar gymnasiet, oavsett praktiskt eller teoretiskt, då har man en ljusnande framtid för de flesta ungarna faktiskt. Så det, skolan är viktig, men det är också integration, det är språk och det är jobb, men det är också klimat och energi. Vi har fasansfulla elpriser, vi behöver ställa om till el för att få bort fossila bränslen för att rädda klimatet. Vi har en mycket, mycket tuff uppgift och behöver göra stora investeringar på energiområdet direkt efter valet. Ja, och nu hamnar på elpriserna direkt. Har ni några konkreta förslag där? Ja, men vi har sagt att vi måste ta ner skatten på el. Idag sker det oavsiktliga rätt stora överskott i staten till Vattenfall, till Svenska Kraftnät, i enorma momsintäkter. Det här måste vi ge tillbaka till att stötta medborgare och hushåll med lägre skatt. Men det kommer bli dyrt ändå, men det ljusnar först när vi får upp mera och flexibel, så att säga, reglerbar energi i Sverige. Ja, likadant där, matpriserna är ju någonting som är, ligger folk varmt om hjärtat nu för tiden. Nej, men det hänger ihop här. Jag träffar de som driver bagerier, stora och små. De berättar att priset går upp beroende på att elkostnaden skenar. Och då, klart, då blir limpan jag äter till frukost med leverpastej på dyrare. Ja, nu, om vi pratar säkerhet, vi har ju en del problem i Örebro med de här skjutningar och så vidare. Jag vet att du har ju ett starkt engagemang i de här typen av frågor. Ja, och det har hållit över tid, och vi måste gripa in tidigare och tydligare. Jag brukar säga att vi ska använda oss av en lovikavante mot unga personer som hamnar i elände eller till och med begår brott. Då ska de killarna inte sällan ryckas bort och få hjälp och stöd, men det måste hända något. Sen ska vi på annat håll se till att vi har både relevanta straff, tuffare verktyg att knäcka de grova gängen, de som ligger bakom där, och det är också de som rekryterar in 14, 15, 16-åriga killar som blir kanonmat åt dessa de facto krigsherrar. Ja, och dagens stora snackis är väl att SD gick om Moderaterna. Har du någon kommentar runt den där biten? Nej, det kommer nya opinionssiffror hela tiden. Det där avviker kraftigt från den sammanvägda bilden när man lägger ihop olika opinionsinstitut. Så att, vi får titta på detta över tid, och just nu så är det bara en enda sak som gäller. Det går att rösta, och rösta liberalt om du vill ha en liberal borgerlig regering. Då är Liberalerna alternativet för dig. Yes, då får jag tacka dig, Johan. Tack.